Ledaren för det kriminella nätverket Foxtrot, Rawa Majid, som även kallas kurdiska räven, uppges vara gripen. Något som SVT var först att rapportera om under söndagskvällen. Gripandet ska ha skett i fredags när Rawa Majid tagit sig över gränsen till Iran. SVTs uppgifter kommer från flera av varandra oberoende källor med nära inblick i den interna Foxtrot-konflikten. Enligt SVT Nyheter ska Rawa Majid ha gripits i samband med en trafikkontroll och uppges ha haft falska ID-handlingar. Enligt uppgifter till Expressen ska Rawa Majid ha korsat gränsen från Turkiet till Kurdistan och ska ha använt ett irakiskt pass för att inte bli spårad. På så sätt ska han ha sluppit stämpla sitt iranska pass. Rawa Majid har flera pass och åkte både till Turkiet och Iran under kortare perioder, men bor i Kurdistan, rapporterar Expressen. Enligt SVTs kriminalreporter, Deman Salihu, kan gripandet nu försvaga Rawa Majids falang i Foxtrot-nätverket. Även Sveriges statsminister Ulf Kristersson har nåtts av uppgifterna, men kan inte bekräfta informationen. Svenska UD har inte några uppgifter om ett gripande. Rawa Majid har häktats ett flertal gånger i sin utevaro och har sedan ett par år tillbaka befunnit sig utomlands. Sedan 2020 har han varit internationellt efterlyst och Sverige har vid ett antal tillfällen försökt få honom utlämnad från Turkiet. Men hans turkiska medborgarskap försvårar möjligheten för detta och Sverige har därmed fått avslag. Den interna splittringen i Foxtrot-nätverket ska vara grunden till den senaste tidens våldsspiral som blossat upp i Uppsala och Stockholm. I SVTs morgonstudion berättade Deman Salihu att det under natten till måndag börjat spridas information om att Rawa Majid själv förnekar uppgifterna om att han är gripen. Enligt uppgifter på Instagram ska han via en ljudinspelning bland annat ha sagt: "Grabbar, jag har inte torskat. Jag är och trycker på ett ställe." Men det är fortfarande oklart om det faktiskt är Rawa Majid som hörs i inspelningen.